Okej, så nu är det så här. Hej, Kristina Jelke här. Nu är det så här, vi ska överraska Malin då, eller hur? Ja, vi står utanför en natur. Och jag är skitnärmare. Okej, okej. Ska vi gå in? Ja, nu jävlar, nu jävlar. Malan! Nej men tja Malan! Hur fan är läget? Hej! Happy ending. Oh,